Hej, Anders Dahlgren, door-to-door car broker här. Jag kan hjälpa er med bilinspektioner i hela USA och även i Kanada. Och jag garanterar en helt säker affär. Gå in på door-to-door.se så får du reda på hur det går till. Jag köpte över 700 bilar i landet bakom mig, från New York till Kalifornien och en hel del i Kanada också. Funderar du på att köpa en bil från USA så kontakta mig. Du får hjälp med allt du behöver hjälp med och bilen levererar door to door dit du vill ha den. Mosley enjoys it. I just want to enjoy it and don't chop it or anything like that. Don't make a hot rod out of it. I don't think that's gonna happen. Good, good. Keep it all original and nice.